Jag heter Jonas Flank och jag är en av de tre författarna som ligger bakom konceptet EFIT som står för effektiv, funktionell, intensiv träning. Okej, nu är det dags för EFIT-passet Kråkan som Jaime ska utföra. Passa bra för dig som är nybörjare eftersom det är ganska enkla övningar och det innehåller ingen utrustning, så du kan börja nu. Kör! Jaime börjar alltså med kråkhopp. Viktigt här, så att det blir rätt standard varenda gång, är att bröst och mage är i botten. Han klappar och höften är sträckt i hoppet. Upp, upp. Fint. Bra. Därefter en knäböj med axelpress. Bra, tackar. Och därefter ett kråkhopp. 5 stycken lordhopp här. 1, 2, 3. 7 stycken höga marklyft. Sumo marklyft. 2. Kombinationerna utförs på tid. Därför blir träningen kort och intensiv. Och det blir en utmaning för vem som helst, oavsett träningsbakgrund eller erfarenhet.